De baltiska republikerna uttrycker missnöje med EUs oförmåga att med snabbhet och kraft slå mot regimen i Belarus med fungerande sanktioner. Det är en rättvis kritik som jag delar. Trycket mot Minsk måste öka. Det finns skäl att misstänka att ett eller flera medlemsstater drar benen efter sig och därmed för oss andra. Den svenska regeringen måste agera inom EU med länder som Estland, Lettland och Litauen och andra likasinnade. Det krävs handling och att tydligt visa Lukashenko att han styr i över och det falska valet inte lurat någon. Det skriver Moderaternas utrikespolitiske talesperson Hans Wallmark den 2 september. Nu är det den 4 september. Det är fredag. Och då är det dags att göra upp med den här typen av vanföreställningar. För nu är det dags för fredagsmys. Ja, Hans Wallmark har ju genom över tid betett sig på ett mycket underligt sätt, och vi har ju väl så att säga friskrivit oss lite från att säga direkt vad det är för någonting som det här beror på som man gör, för det är så over the top så att det liknar ingenting. Och nu har det inte blivit så mycket bättre, om vi uttrycker oss lite hovsamt helt enkelt. Det är mycket, mycket patetiskt att se den svenska politiska adelns agerande. Det är ännu mer pinsamt att se den svenska prostitutionen och mediekanalernas försök att ingjuta liv i den här sjunkande skutan, eller det här gamla liket skulle man väl kunna säga. Det spelar ingen roll hur mycket smink och läppstift de sätter på det här grisliket, det blir ingenting annat än vad det är, ett ruttnande kadaver, och ja, som kommer att ta den väg det ska ta, kort sagt. Det är först som sist så att vi tackar för ert benägna bistånd och att ni hela tiden ser till att klippen blir bättre och bättre. Och det gör ni genom att följa YouTube-kanalen, se till att era vänner prenumererar på YouTube-kanalen, och genom att stödja den verksamhet vi bedriver på Swish och Patreon. Och genom att fördjupa er i de här texterna vi delar på Facebook-sidor och hemsidor alltså. Och karlnorberg.se är där ni hittar de mesta fördjupningarna i det här. Och det blir ju bara bättre. Hans Wallmark, han naturligtvis, han träffar vidare då den verkliga ledaren i Belarus, som man säger, vi säger Vitryssland då. Såklart, den här Svetlana Tikhanovskaya, och för sin egen säkerhets skull så befinner hon sig i Litauen. Ja. Och det är inte så att Lukashenko fattar att han gör en opinionsbildningsmässig tabbe om han skulle kröka ett hår på hennes huvud. För att dra en analogi så var ju faktiskt Navalny inte förgiftad när han lämnade Ryssland. Och när han kommer till Tyskland så kommer han, eller konstaterades han ha blivit förgiftad då. Och naturligtvis av inte vad fan som helst, utan av Novichok då. Det är ett mycket, mycket dödligt nervgift som de senare gångerna när de har kommit i kontakt med människor så har faktiskt människor överlevt. Men det är ingenting som så att säga har med verkligheten att göra, för Novichok, det överlever man inte av helt enkelt. Det är inte så lätt som man tror. Och ja, det här är ju naturligtvis fantastiskt genialt av Kreml då, att först förklara honom frisk, sen lämna ut honom, ja, enligt västländska medier då, har förgiftat honom då, och sen lämna ut honom med ett ämne då som pekar tillbaka
in på Ryssland verkar vara väldigt smart. Och det här klarar naturligtvis inte ett schackspelande folk som ryssarna av att räkna ut. Det är ju det som är lite... Däremot är det lite tråkigt att en svensk politiker som Hans Wallmark försöker gå i land med sånt här. Och tror att den svenska befolkningen är så in i helvete urbota korkad så den inte begriper det här. Det är ju lite märkligt. Men vi kommer tillbaka till det igen. Och ja, vad ska vi säga? Det kommer inte bli sådär skitbra för svenskt vidkommande om inte våra politiker dämpar det här tonläget lite grann. För det här är ingenting som vi är bekänta av att de håller på med. De springer den djupa statens ärenden rakt av och ingenting annat. Det är liksom, det finns ingen diskussion om någonting överhuvudtaget utöver det. Det är bara så det är och ingenting annat. Men Nordiska rådet talar naturligtvis om stöd för frihet och fördömer våld och övergrepp och såna här grejer. Och ja, vad fan ska man säga? Det liknar ingenting och vi får väl vad vi förtjänar eftersom vi har accepterat att ha den här typen av moraliska haverister som representation för befolkningen. Och en befolkning har ju den ledning den förtjänar. Det är ju inte mycket annat än så. Och Sverige är som sagt vad det är i de här sammanhangen med sin, så att säga, Stockholms byråkrati, sitt Stockholmsskola och sitt Stockholmssyndrom, och korruptionen är så institutionaliserad så det liknar ingenting alltså. Och det här börjar ju komma fram naturligtvis, det går inte att hålla undan hur mycket som helst längre. Och det är ju inte, det är helt enkelt inte bättre än att ja, de politiska partierna tar raka mutor, till exempel som Peab har betalat valstugor åt Socialdemokraterna på sina håll i landet. Det är direkt oseriöst och det här har pågått för alltid, ända tillbaka i början på förra århundradet. Så har det här lilla klustret funnits institutionaliserat i Sverige. Och det har aldrig varit ens i närheten av att vara någonting annat. Befolkningen är världens mest vilseledda och grundlurade och har världens sämsta självuppfattning och självbild i förhållande till verkligheten. Och det är naturligtvis någonting som sätter sina spår i de psykosociala ohälsotalen. Och det är väl kanske den stora grejen i vad som nu kommer. Det är väl den befolkningsmässiga välfärden och själens vägnar, om vi uttrycker det som så. Det här kommer inte bli trevligt för alla, det är alldeles säkert. Och ingenting blir bättre av att politiker som Hans Wallmark håller på som de gör i det här läget. Fallet blir bara högre och landningen hårdare, helt enkelt. Det är en självbildsrevision av rang som står för dörren. Vi ser att i USA på andra sidan Atlanten så är det ju så att Donald Trump, han börjar flagga för att det är dags att dra in de statliga bidragen till delstater och regioner som inte avser upprätthålla allmän ordning. Och det får man också ha förståelse för i det här. Och dessutom är det ju som så att de här regionerna har en självförsörjningsförmåga som är rätt så dålig, om vi säger som så. Och ja, det vore väl så att säga... Om de nu försörjer sig själva bra och så vidare, ja, då är det väl en sak så att säga att de inte får några statliga bidrag och så vidare. Det må vara hänt så då. Men nu är det inte så. Storstäder är vad de är och New York har ingen självförsörjningsförmåga att tala om. Det produceras inte mycket realekonomisk nytta där egentligen. Det är så att säga en rätt så stor kostnad för den produktiva delen av landet. Så enkelt är det bara. Och det kanske man ska tänka på som ytterligare en parameter som gör att det här med megastäder eller storstadsfenomen kommer att med tiden upphöra i en ökande utsträckning, helt enkelt. Och ja, det blir väl inte så roligt i de städerna vad det lider. Det har man ju kunnat förutse så länge med de här katastroffilmerna, när man överger de här
städerna då, det blir som det blir helt enkelt. Det blir så ganska snabbt också dessutom. Och ja, det blir som råttfäller helt enkelt. Och ja, Sveriges roll i hela det här är naturligtvis enormt underskattad på hela taget. Det kommer att bli bistert. Och när det kommer till Sverige då, i, eller ur ett globalt perspektiv, så är det ju som så att den här NSA-verksamheten som har bedrivits, den har nu med insamling av metadata och så vidare, den har alltså skett utanför gällande amerikansk lagstiftning. Vilket i sin tur då implicit innebär att vad Edward Snowden gjorde faktiskt inte kan utgöra ett brott i gängse mening då längre. Det här är ju så att säga ett brott i botten på det här. Och då har man då för en federal appellationsdomstol beslutat att de här programmen för insamling av telefonmetadata som NSA har gjort alltså var olaglig. Och det var precis vad Edward Snowden sa för 7 år sedan när han gjorde det här. Och i det fallet så kan man ju säga att det visste Edward Snowden om hela vägen, och det gick inte på något annat sätt att få ut det här. Det var då Admiral Rogers, som inte hade tillträtt än heller, som ligger bakom det här med all sannolikhet. Och vi får väl kanske tänka oss att de inblandade intressena från Sverige inte tycker det här är så där jävla hundra, för det här har inte exakt upphört sedan dess då. Och det här är en av så här många olika infallsvinklar på samma fråga. Och ja, det är till att vara ett nationellt amerikanskt säkerhetsintresse med ett visst telekombolag såklart. Och ja, för de som inte har läst de här verserna om Swedish Kings of Cyber War och så vidare, så kan vi konstatera då, och det går till och med att läsa svenska litteraturen om vem kan man lita på, Wilhelm Agrell till exempel. Det här finns faktiskt utrett, i alla fall så mycket som skademinimeringen anser vara nödvändig. Så det är liksom inte så att det är någon slingring till 100% från den djupa statens sida det här, utan man är tvungen att kliva framåt i erkännandet hela tiden. Och nu är vi framme vid den nivån att ja, Edward Snowden kan inte ha begått något brott i någon egentlig mening, eftersom själva verksamheten var olaglig. Det är ju själva fan om man skvallrar på olagligheter, eller så att säga redovisar att det här begås det olagligheter. Ja, då är man ju så att säga inte brottslig i den meningen. När man säger ifrån att det begås brott, så att säga. Och det är naturligtvis jättejobbigt för det svenska etablissemanget och Investor att konstatera det här. Och ja, det här har påtalats över tid mycket, och det är väl i stort sett bara svenskar som inte riktigt förstår det här. Och det är mycket märkligt egentligen, för även i svenska medier så har det här tagits upp återkommande. Och till och med en Kina-expert som heter Kristina Sandklev säger då uttryckligen öppet nu att alla lyssnar på alla, oavsett om det handlar om infrastruktur från Ericsson eller Huawei. Och ja, man ska ändå vara realistisk med båda, säger hon, och förklarar att man får fundera på vem man vill bli avlyssnad av, eftersom alla kan lyssna av alla. Ja, vad ska man säga? Det är ju inte så mycket snack om vem som gör vad. Och om vi kopplar tillbaka till Värde Lukashenko och Hans Wallmark, så är det ju så att Hans Wallmark, han talar inte om vem det är som har hållit herr Lukashenko med avlyssningsmöjligheterna, eller för den delen haft hand om kraftförsörjningen i Vitryssland. Det talar han helst inte om. Så billigt är det här. Så tunn och skör i väggen emellan lögnen och verkligheten nu. Det är inte mer. Helt enkelt. Vi
kan ju säga så här att anledningen till att man har de här systemen med bakdörrar och så vidare, det är för att man ska kunna värja sig från brottslighet och så vidare. Så här. Men problemet är ju det när så att säga, staten eller den djupa staten är den parten som begår brottsligheten, till och med så att säga, i dess mest banala mening, som när det gäller narkotikahandel och sådana här saker med CIA och transporterna av narkotika ifrån olika regioner. Och det här blir ju liksom lite tokigt, och därför vi återkommer och så att säga, kommer tillbaka till det här liksom, att hur mycket underrättelsetjänster ska man egentligen ha och varför? Vad pysslar de här med egentligen för någonting? Är det riktigt rimligt att de håller på som de har gjort? Det är det knappast. Det kan alla hålla med om. Och ja, det finns en massa olika så att säga, aspekter på det här. Och det är naturligtvis inte alls lämpligt att man har då, så att säga, enskilda nyttomaximeringsintresset som sitter på kontrollen över telekominfrastrukturen, eftersom den, precis som Världsbanken sa 1972, den som kontrollerar ett lands telekominfrastruktur kontrollerar landets centrala nervsystem. Det är ju inte ett dugg lämpligt att ett enskilt nyttomaximeringsintresse kontrollerar landets centrala nervsystem. Det fattar vem som helst alltså. Det kan inte ens finnas ett enda rimligt motiv för något så jävla dumt. Helt enkelt. Och man säger då så här då, att från massmediernas sida, eller den här, till exempel den här Kina-experten då, säger så där att den stora skillnaden mellan Huawei och Ericsson är då att företaget inte är beroende, eller är oberoende av den kinesiska staten liksom. Ja, men då kan man börja och säga så här, men herregud, nu är det ju så att Ericsson samäger bolag med den kinesiska staten, det börjar dagen med. Och den djupa staten finns i Kina också. Så det är liksom, där är det inte ens... Det är inte ens uppe för debatt. Det är lögn helt enkelt. De är inte alls oberoende av den kinesiska staten. Dessutom är Ericssons investeringar i Kina större än vad Kinas investeringar i Sverige är. Dessutom. Och sen kan man ju säga så här. Jo, men är det mycket bättre då att ha ett enskilt nyttomaximeringsintresse i kontroll av överlandets centrala nervsystem? Skulle det på något vis vara bra det då, eller? Det är ingen risk att det här enskilda nyttomaximeringsintresset kommer försöka nyttomaximera för enskild del. Den finns inte alls, eller hur menar de? Det är ju så här dumt det blir här nu på slutet. Och vi får väl hoppas då att Wallmark och de kommer till sunda vätskor. Det är väl inte att hoppas på, det är att hoppas på för mycket naturligtvis. Men vi får väl ändå, så att säga, någonstans tro att alla kan förbättras, även om en del har rätt långt att gå. Därmed naturligtvis inte sagt då att aktuellt för något vidare förtroende, naturligtvis inte. Naturligtvis inte alltså. Och naturligtvis har han begått fel, och när den här typen av människor har begått fel, så ska de naturligtvis hållas till ansvar för det. Så är det ju också, givetvis. Men som sagt, det gäller som alltid att tänka på vad man gör och vad man önskar sig. Det kan lätt slå in också. Har man tänkt fel då? Ja, då får man stå för det själv också. Så är det. Ja, och naturligtvis Navalny där då, en helt värdelös lök. Alltså politiskt sett helt död i Ryssland. Ja. Och är naturligtvis en riktig jävla geopolitisk världsfråga helt plötsligt igen här då. Jaha. Och som sagt, och Kreml skulle inte begripa då att opinionsbildningsmässigt så kommer ju väst naturligtvis att slå mynt av det här och försöka göra det här till någon form av PR-kupp för att förklara då att Kreml är dåligt och ligger bakom den här förgiftningen. Och det syns ju på att det är Novichok. Det var ju samma som Skripals i Salisbury. Och dessutom så satt ju då Skripal, han sitter ju ihop då med den här Steele, alltså Christopher Steele i Steele-dossierna. Alltså. Det är ju inga långa vattentäta skott eller tjocka vattentäta skott däremellan, om vi säger som så. Helt enkelt. Och vem är det som arrangerar det här då? Montro liksom. Ja, vem kan det vara? Vem tjänar på det här egentligen?
Vem har vunnit på det här förloppet? Vad säger Wallmark? Det riggade falska valet och hans regim är över. Jaha. Jaja. Regimskiftesentusiasm verkar det vara, minsann. Det kan man tänka sig, ja. Och ja, den djupa staten i Tyskland är naturligtvis extremt jävla pressad när de tar till såna här metoder. Det är helt självklart. Och ja, det vet ju inte, vet inga gränser. Det behövs ett sameuropeiskt svar mot Rysslands agerande. Där återigen det sovjetiska nervgiftet nyttjas för att oskadliggöra Kremlfiender, menar den djupa staten Paladin. Norbert Röttgen i en intervju med radiokanalen Deutschlandfunk på torsdagen då, då. Ja, vi måste agera med beslutsam politik på det enda språk som president Vladimir Putin förstår. Gasförsäljning. Jo, rösser det. Jaha, men då kommer liksom den här jävla gasledningen också. Nord Stream 2 in i bilden också. Jaha. Men det var ju, så att säga, anslag på anslag här då, då. Det verkar nästan som han har planerat den delen, kanske. Ja, men ja, vad ska vi säga? Det är ju som sagt, det är ju tragiskt att befolkningarna uppfattas så av sina ledare eller sina politiker, att politikerna ens vågar försöka med den här typen av helt imbecilla förledningsförsök. Här ska man ha klart för sig en sak. Det här med politikerföraktet. Det är liksom inte det förakt som befolkningen känner för politikerna. Även om det börjar gå åt det hållet rätt ordentligt. Om vi har varit vilseledda hela våra liv. Politikerförakt, ja. Mm. Vem föraktar vem här egentligen? Det kan man väl säga, va? Det uttryckte Gösta Bohman rätt tydligt en gång i tiden. Och det är väl naturligtvis Kremls opinionsbildningsstrateger. De skrattar sig naturligtvis, ja, krampaktigt här i, ja. De måste skratta så de får kramp, kort sagt, av det här. Det här är för jävla dumt, helt enkelt. Och när det kommer då till de här strukturerna som vi har sagt ska haverera, och EU och NATO till exempel då, och den Israel kommer i vart fall haverera i sin nuvarande strukturella form, alltså det kommer inte vara djupa staten längre och så där. Hur det här blir kvar sen, om det blir en enstatslösning till exempel där alla kommer behandlas lika, det återstår att se, eller vad, hur det nu blir liksom. Men det kommer att bli någon form av sansad modell och struktur i den regionen, för världen har inte råd med en sån konfliktmotor vidare. Så är det också. Och om man då lever i villfarelsen att det här med religioner är det som kommer föra mänskligheten framåt, så måste man tänka på att det är ganska lätt att säga infiltrera religioner och så att implementera mer extrema former för att kunna skapa polarisering. Och den gubben kommer inte gå en gång till. Det är helt säkert. Vägen är sekularisering. Folk får tro på vilka tomtar och troll de vill. Absolut. Men all den stund de börjar organisera sig för att motverka omvärlden i det här, då är det någonting annat. När då USA lyfter sanktionerna, eller ja, USA lyfter sanktionerna mot Cypern när det gäller vapen till exempel då, eller militär materiel i alla fall, så är det ju naturligtvis så att då går ju Turkiet i taket. Det här är ju koordinerat naturligtvis. Reaktionen kommer på ett utspel som är i förväg överenskommet och ingenting annat. Det här är teater. Det här är för att kratta den opinionsbildningsmässiga manegen för de åtgärder som ska komma sen. Och det är klart att Recep Tayyip Erdogan, han samlar ihop muslimerna eller islam
ganska mycket, samtidigt som Mohammed bin Salman i Saudiarabien avvecklar, så att säga, extremformerna med en rasande hastighet. Och sen kommer, så att säga, den muslimska världen att komma att enas och homogeniseras under mycket, mycket mer sekulära former. De som vill vara djupt religiösa kommer få vara djupt religiösa. Men det kommer inte vara acceptabelt i moderna, öppna samhällen med extremism. Det kommer vara kraftigt förklenande för samhället. Och det kommer inte att accepteras, helt enkelt. Religion är och måste vara en enskild företeelse. Ingenting annat. Det får inte bli en maktfaktor, helt enkelt. Det får inte användas till att bryta motstånd hos andra. Det är inte möjligt om det här ska gå vägen, och det kommer att bli så. Vi kan se gamla strukturer nu krackelera och börja vittra sönder. Det har gått långt när Last Night of the Proms sångerna börjar ifrågasättas, alltså Rule Britannia, de här. Och vad man kan tänka på i det är att det är BBC som tar upp det här, och det är inte exakt det minst djupa staten sinnade opinionsbildningsorganet på jorden, helt enkelt. Det är tänkvärt, alltså. Och naturligtvis, det är motsidan då, det är väl motsvarande Black Lives Matter då, och att det brittiska imperiet håller på med slavhandel och så vidare, och ja, den här vanliga räckan. Så man använder det verktyget mot strukturen själv, helt enkelt, nu också. Och ja, som sagt, det kommer att bli bra, men några länder har en lite längre väg att gå med det befolkningsmässiga medvetandet. Det är helt säkert, och det är dessutom allt mer uppenbart att det är så. De här historierna i Sverige har ju naturligtvis tagit långa och historiska uttryck. Jag sa förra gången att Keynes fick Nobelpriset, det fick han inte, det fel. Jag tänkte på mycket, jag var inne i tanken på Stockholmsskolan och Bertil Ohlin och de här. Anne Wibbles pappa. Och det är så att för att stärka, det här är ju alltså, Nobelpriset är ju ett opinionsbildningspris, kan man säga. Så det är de mest trovärdiga och duktiga och och kungar och galej och hela skiten där. Och naturligtvis så visar det sig, då har man gjort en namninsamling då från Biden-sidan, eller frågan är om det verkligen är Biden-sidan, om det här inte har ett annat syfte. Då har man fått återigen Nobelpristagare att skriva på en lista att de föredrar Joe Biden då framför Donald Trump. Och man kan väl säga så här, att med inför vad som stundar nu då i det här, då kan man säga att det där var kanske inte det mest klyftiga opinionsbildningsmässiga draget som man kunde tänka sig på Arsenalsgatan 8. Det är inte så svårt att se så här att Al Gore, det är ju liksom en bedragare, och Obama var liksom ingen så här stor fredskille liksom. Så kanske inte. Henry Kissinger, lite sådär, lite tveksam med freden, helt enkelt. Men, och det här är ju bara en del av det här. Det kommer ju visa sig sen att i litteratur till exempel så är det ju liksom samma sak. Och det är som så här, det är ju rena opinionsbildningsverksamheter som pågår. Det här är den kloka och rätta litteraturen för alla som vill vara intelligenta. Ni känner alla någon som har alltid läser Nobelpristagarna för att så kunna stila med det på middag sen att de har läst. Så, och så funkar det ju. Och när det blir 81 stycken, det kan man ju tycka är rätt många, och det här är rätt anmärkningsvärt. Men då kan man ju säga så här, de här människorna är ju hyfsat systemtrogna. Det är väl liksom ingen överdrift. Hyfsat liksom. Och det är väl kanske ingen bra grej
Och efterhand som det kommer fram mer saker om Joe Biden så blir det ju på något vis så att det drar ner de här Nobelpristagarna i skiten vad det gäller omdömet. Helt otvivelaktigt är det så. Och det är väl alltså inte utan helt uteslutet då att den som har kommit eller initierat det här förloppet med de här 81 då har tänkt den tanken också. Jag menar, det är väl ganska enkelt att liksom konstatera det att de här människorna som har fått de här Nobelpriserna har ett särdeles dåligt omdöme. Alltså skulle det visa sig då att Joe Biden har då begått alltså riktigt svårartade saker som egentligen skulle falla under allmänt åtal och såna här grejer, då kan vi väl säga så här, då är ju inte så att säga varumärket för de här Nobelpristagarna, det är ju, blir ju i alla fall inte den bästa moraliska bedömningen som en människa kan ha. Det kan man väl konstatera då. Och man ska inte underskatta alltså att det är, kan vara en del av tanken bakom det här. För det här är också jävligt korkat gjort. Det är liksom ingen diskussion. Just nu är det inte så många som har tänkt sig just i den, så att säga, loopen eller ja, i de banorna då då. Men efterhand så till exempel som nu när jag berättar det här så är det, nu blir det ju rätt många, det blir ett par tusen till helt plötsligt som, eller ja, något tiotusental till och med till, som kommer att tycka att men vad fan, det är ju klart alltså, det är ju så, det går ju liksom inte att diskutera emot på något sätt, det är faktiskt bara så det är och kan vara. Och att opinionsbildningsstrategerna skulle vara så jävla korkade så de inte begrep det, knappast. Det är ungefär som Kreml och Navalny. Kreml fattar att, vadå lämna ut en förgiftad med Novichok liksom? Men vad bra. Ja. Varför den lämna ut han överhuvudtaget liksom? Om man hade förgiftat han själv. Ja. Det verkar väl jävligt konstigt, helt enkelt. Ja, så dumma är de helt enkelt inte. Och som sagt, politikerföraktet går inte åt det hållet vi tror att det gör. Och det är en sån grej som gör att vi hela tiden tror att politiker är så dumma. Och ändå så är det vi som fortsätter att springa och rösta på dem. Hela tiden. Och det där måste man tänka på. Det här är falska ormar, punkt slut, i utgångsläget. Sen att det finns ett antal av dem som ingenting begriper av det här, det är en annan fråga. Men utgångspunkten måste i alla fall vara att det är egennyttiga kräk. Med hänsyn taget till var vi står idag utifrån varifrån vi kommer. Det är bara så. Ingenting annat. Och det är naturligtvis tråkigt att... vi har hamnat i den här situationen, men å andra sidan är det enda sättet att ta sig ur den är att, så att säga, ta avstamp i eller på det stället vi står. Och det gäller alla människor helt enkelt. Och sen kommer det lite lustigt då nu i tiden, så kommer det då erkännanden om att ekonomin den går inte så där in i helvete bra. Vi kan säga så här att en centralbanks första och främsta uppgift är att skapa stabilitet för det finansiella systemet, alltså skapa förtroende, det är vad det är och ingenting annat. Och om man ska skapa förtroende för ett system så ja, då kanske man ska akta sig för att skriva saker som att eftersom ekonomin står inför risken för en långsammare återgång än förväntat till normalitet och så vidare. Då, och sen flagga för att det kan komma mera nedgångar och så vidare. Då är man väl inte ute på riktigt på det uppdrag som arbetsbeskrivningen föranstaltar i alla fall. Tror jag inte. Och man får väl i de här sammanhangen, här väger man alltså stavelser och kommatering, interpunktion och såna här grejer i styckendelen. Det väger man väldigt noga. Det är liksom inga kvartsfigurer som sitter och håller på med språkbehandlingen här. Det är helt säkert. Det är viktigt att komma ihåg faktiskt. Och när man gör det här samfällt på flera håll, alltså från flera centralbanker, då finns det nästan en anledning att tro att det här är systemiskt, helt enkelt. Det är systemet som sådant som gör någonting. Och flaggar man upp för så här att
ja, worst case scenario kan faktiskt ja, på, eller komma upp, uppkomma då en större andra våg av covid-19 då, till exempel, så flaggar man för att visa då att det faktiskt har varit farligt med covid. Ja, och så att säga, eller kollapsande Brexit-handelssamtal. Det däremot skulle man kunna säga är lite sådär halvdant. Och vad det här bygger på, det vet jag inte om vi behöver ta idag, men vi kan väl säga att det beror på att systemet är skuldmättat. Det är för mycket pengar som går till att betala för ackumulerade eller räntekostnader då, så att säga. De här räntekostnaderna växer över tid eftersom det allmänna betalningsmedlet består av enskilt kontrollerad räntebelastad skuld, vilket skapar ett tillväxtkrav i systemet, ja, så att säga, inneboende. Och ja, och i, på Bank of England säger man då att ta negativa räntor. Och ja, det är som sagt, det skulle vara att köra hela baklänges då. De mest skuldsatta skulle få högst negativa räntor och största lånen. Ja, då skulle man kunna köra det här baklänges. Men det kommer som sagt trovärdighetsmässigt bli lite politiskt svårt att genomföra. Och vi kommer då att bli tvungna att rota i vår historia långt tillbaka i tiden. Och säkerligen till tidigt 1900-tal kommer vi att få kännas vid det här. Och Norden och Skandinavien är naturligtvis vad det är i de här sammanhangen. Och det är alltså inte bara Sverige som sitter rassligt till. Norge, Danmark och Finland sitter inte, om inte lika dåligt till, så i princip lika dåligt till i vart fall. Nationalikonen faktiskt är ju vad han är i Finland, Gustav Mannerheim, och hans kopplingar till den djupa staten kommer att drabba Finland, och det kommer att ske inom en ganska snar framtid, vill jag påstå. Jag tänkte läsa ett stycke ur en bok om Gustav Mannerheim, som är lite sådär, om man har hängt med på mysen och artiklar och såna här grejer, så vet man ju till exempel det här med rysk-japanska kriget. Det var någonting som finansierades från USA, och den som skötte finansieringen var en japansk finansminister då som hette Takahashi. Och det rysk-japanska kriget ägde då runt 1904-1905 där då. Och det här är alltså samma veva som de här famösa nya förlängningarna på opiumavtalen skrevs av familjen Wallenberg. Och man startade samtidigt också det här, ja, nya fina rederiet som inte får sammanblandas med de ostindiska kompanierna, nämligen Ostasiatiska kompaniet och så vidare. Och samtidigt förbjöds då importen av opium till Kina. Och man kan väl se som man kan eliminera konkurrens på olika sätt här i världen, historiskt sett. Men okej, vi åter till Gustav Mannerheim, men ni kommer finna enormt mycket kopplingar. Det här är en liten, liten krets som har hållit på hur mycket som helst. Och de är långa, de här artiklarna som vi lägger upp på Facebook-sidor och på bloggen och sådär, absolut. Men det är väl värt besväret att sätta sig in i det här. Det är helt nödvändigt faktiskt för att kunna förstå historien, varför det ser ut som det gör. Och det ser inte alls ut som vi har fått lära oss. Alla uppgifterna är i princip helt öppna överallt alltså. Det är bara att lägga ihop det. Det tar lite tid och lite besvär. Men nu är i alla fall det jobbet gjort, så det är bara att läsa innantill. Och det är så att säga nerkortat redan. Men Mannerheim, som sagt, denna dramatiska händelse, och det handlar om den ryska Östersjöeskaderns undergång i Tsushima-sundet 1905. Denna dramatiska händelse, då praktiskt taget hela den stora ryska Östersjöeskaden gick till botten, inträffade i slutskedet av rysk-japanska kriget 1904-1905. Mannerheim själv befann sig då vid fronten i Manchuriet, där den ryska armén lidit ett svidande nederlag mot japanerna vid Mukden, huvudstad i Manchuriet. Sjöslaget fick emellertid ett avgörande inflytande på kriget och de händelser som därefter följde i såväl Ryssland som Finland. Och det kan man säga att Mannerheim var ju rysk då,
rysk militär. Han klarade inga skolor i väst här, så han blev rysk där istället då. Och där gjorde han en lysande karriär. Och ja, det där kommer att spela upp sig. Det finns redan nu artiklar uppe på Facebook-sidan och på bloggen om det här. Och det är samma lilla krets hela tiden. Som sagt, det går inte att ta fel på. Och det här sitter ihop, alltihopa, och det är det som är så lustigt då. Det här kommer sitta ihop med Vitryssland också. Så småningom, och det kommer in en madame som heter Alexandra Kollontaj i det här. Som är som en, jag vet inte vad, en liten röd tråd skulle man kunna säga. För att använda hennes ideologiska, eller uttryckta ideologiska hållning i verkligheten. Kan möjligen ha varit den att hon så att säga sympatiserade med ja, mer av djupa statens intressen då. Men det får vi låta vara osagt än så länge. Men det ska vi inte underskatta eftersom allting hon gjorde gynnade den djupa staten. Så då. Och när nu Lukashenko säger så här att han har fångat upp ett intressant samtal som tydligt indikerade att det är en förfalskning. Det finns ingen förgiftning av Navalny. Då kan man säga så att då är kontrollen över avlyssningsmöjligheterna förmodligen förändrad, skulle man kunna säga. Och ja, det är ju som det är med utrikesdepartementets beroende av underrättelsetjänster och underrättelsetjänsters beroende av telekominfrastrukturell kontroll. Det är bara vad det är och ingenting annat. Det ska vi ju naturligtvis inte glömma bort. Och med avseende på vad Hans Wallmark säger då, så är det ju ganska allvarligt det här som Lukashenko säger. Nu är det ju så att någon av de här ljuger å det grövsta. Ovillkorligen. Någon av dem ljuger å det grövsta. Som svensk kanske man skulle kunna tänka sig att man hade då helst sett att Wallmark höll sig till att beskriva verkligheten lite mera än vad han kanske gör. Men läser man bara på ja, om informationen, alltså kringliggande informationen, så att säga, och väger in vad som möjligen skulle kunna tänkas vara sant ur olika perspektiv och hur förlopp har utvecklat sig historiskt parallellt och sekventiellt. Ja, då kan man säga så här, då befinner sig Hans Wallmark i den moraliska låglänta träskmarken. Det är bara så. Det finns inte en möjlighet att det kan vara på något annat vis. Faktiskt. Stefan Ingves kommer vi tillbaka till, det i bankerna igen då. Och kronan har för en gångs skull faktiskt stärkt. Jaha, säger vi då och undrar väl, ja, är det bra det för exportindustrin att svenska varor blir dyrare? Man brukar anklaga Kina för att de sänker priset på sin valuta för att öka sin export. Det är lite konstigt. Ja, och ja, det är väl inget huvudfokus med den här kronkursen, påstår han sen då. Och ja, vad beror det på? Det kan man ju undra. Men om nu utbud och efterfrågan på valutamarknaden, alltså FX-marknaden, är vad som styr kronkursen, för det är det. Det är därför man skulle ha en flytande kronkurs också. Annars är den ju fast om den inte var flytande. Ja. Och man ska säga, för att kunna expandera valutamarknaden då krävs det ju liksom att då får det inte vara fasta växelkurser på det här sättet. Det blir ju jättekonstigt. Och här skaffar man alltså utrymme för att bygga en megamarknad helt enkelt. Det är jordens största marknad. Ja, den är mycket, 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 många, många tiopotenser större än vad till exempel aktiemarknaden är. Och ja, den svenska ekonomin verkar gradvis återhämta sig, säger Åsa Nisse då. Och ja, det är osäkert hur lång tid det kommer ta för saker att normalisera sig. Och frågan är om allt också kommer att normaliseras. Jaså, ja, se där, ja, det är lite tveksamheter i den, va? Och det betyder väl då i princip att alltså det förefaller som att ekonomin möjligen kan återhämta sig någon gång. Men det är osäkert om den kommer göra det.
det är ju inte kanske att ingjuta så där jävla mycket förtroende i systemet heller. Om vi går tillbaka till vad man sa från Bank of Englands sida då. Och det känns inte, ja, så att säga, som en stark formulering i alla fall. Och inte åt det hållet, åtminstone. Men ja, det är väl inte så mycket att diskutera om att de sitter väl var, i var de sitter helt enkelt. Och när riksbankschefen talar också om de under lång tid ökande privata skulderna i Sverige, där högre skulder alltid är mer riskfyllt än lägre skulder. Mm. Jag vet inte om när en riksbankschef säger det, är det förtroendeskapande? Alltså man kan säga så här att han intecknar inga stora ytor av möjligheter till tolkningar, om man säger så är det här. Det gör han inte alltså. Alltså större skulder har större risk än lägre skulder. Allt annat lika, ja det. Ja. Jo men så kanske det är, ja. Ja, men jag vet inte om det är en riksbankschefs uppgift att komma med sådana uttalanden då, så där. Jag vet inte. Och sen kommer han in då på att bostadsobligationerna funkar fortfarande. Och där kan man säga så här, när det gäller sådana här saker så är alltså skrivningarna otroligt viktiga alltid i sådana här politiska sammanhang. Wallmark väger också orden på det sättet, även om det blir lite ja, taffligt ibland. Men det är så att säga, ja, mycket svagt. Man kan säga så här, när han säger så här då, så att det är absolut avgörande att marknaden för bostadsobligationer fungerar. Än så länge har inte mycket hänt, vilket är ett uppmuntrande tecken. Okej. Okay. Ja. För man kan säga så här, att när det är ju liksom, det här är ju ja, sådana som finns i bankerna då, bostadsobligationer som är, ja, finns till grund för vidare skapande av pengar. När de havererar, då är det bara statsobligationerna kvar. Och då kan man säga så här, då blir det lite kärvt. Då kan man säga att då kommer valutahaveriet. Antingen man vill eller inte. Så det är när obligationsmarknaden havererar som det här rent praktiskt kommer att haverera förtroendemässigt. Och det finns ingenting att göra åt den saken. Då havererar valutorna, skulderna, som utgör principvärdet för pengarna alltså. Då blir pengarna i någon mån värdelösa. Kanske helt värdelösa, kanske lite mindre förändrade i världen. Det återstår att se hur det här spelar ut sig, men man kan konstatera att från etablissemangets sida så görs inga storartade insatser för att komma till rätta med den här typen av frågor eller frågeställningar. Och det kanske man ska tänka på, att det sker, det är nog så det är av en anledning. Det är nog inte på något sätt så att de är omedvetna om det här. De har vetat om det här mycket, mycket, mycket länge. Och det har vi pratat om, ja, jag vet inte, hur mycket som helst. Och sen är det så att det här har ju, nu har det gått några dagar, men nu är det lite komiskt så här, för det här snävar ju ihop sig, eller så här, det, ja, konformeras. Så, ja, nu tar vi en Wallmarkare till då. Och, ja, vad fan ska jag säga? Jag läser istället. Det är klockrent alltså. Från den 3 september, 11:14, Hans Wallmark, Moderaternas utrikespolitiska talesman, sitt ner nu för fan alltså. Ja, att oppositionsledaren Alexej Navalny förgiftats kommer som en överraskning för få. Att tyska myndigheter nu tydligt slår fast att det skett med hjälp av en variant av Novichok får anses vara mer exceptionellt. Ett klart utpekande. Det handlar alltså om ett kemiskt stridsmedel. Sådant används knappast utan godkännande från hög nivå. I Salzburg riktat mot Skripal blev det en attack mot ett europeiskt land som resulterade i att EU-staterna tillsammans utvisade ett antal ryska diplomater. Inklusive från Sverige. Samma typ av åtgärd
kanske inte används då rysk gift används mot en rysk medborgare i Ryssland. Nej, det kanske inte, men okej. Ja. Men det kräver handling av EU ifall en stat så lättsinnigt kan använda kemiska vapen mot medborgare. Vad kan den då inte göra gentemot andra länder? Det här är alltså en svensk ledande politiker, det Moderata samlingspartiets utrikespolitiska talesman. Mm. Så är det i Sverige just nu. Och ja, det är på i ullstrumporna som sagt. Man kan säga att vi uppvisar ingen större vilja till att vara resonlig i de här sammanhangen. Utan det är full fart med ansiktet in i kaklet eller tegelväggen eller bergväggen eller vad man nu vill kalla det för. Och naturligtvis för att bättra på den här redan skitdåliga situationen så naturligtvis kommer ju naturligtvis också Stefan Löfven. Ja. Nu är ju inte han någon sån där som man ska ta på något jättestort allvar, såklart inte. Men vi måste vara redo att agera, säger Stefan. Ja, vad fan ska vi säga? Agera vad då någonstans? För vad då? Vad ska vi göra? Nord Stream eller vad jag än tänker på. Och vad har det med att Ryssland gör det där mot en rysk medborgare i Ryssland, om det är det de säger? Och dessutom lämnar ut den här ryska medborgaren som är förgiftad, hon påstår är förgiftad i Ryssland, till Tyskland. Så att Tyskland ska kunna konstatera att det är Ryssland som har gjort det här. Eller hur tänkte de där liksom? Och när jag säger, så dumma i huvudet är inte ens opinionsbildningsstrategerna på västsidan. Då är de inte faktiskt på riktigt. Så man kan säga så här, det här mäter graden av handlingsfrihet man har i problemformuleringen. Ett sådant här utspel. Det finns ingenting kvar. Det kan inte finnas något annat sätt de skulle kunna hantera det här på bättre. Som är möjligt då. Alltså, det här är det bästa de kan. Ja, om de inte lider av självskadebeteende. Och det är inte egennyttiga människor kända för att göra. Helt enkelt. Det är liksom lite tvärtom där. Ja, men i alla fall då, det är nästan bara att skratta. Och, men en intressant grej i det här som kommer då. Det var häromdagen så sa ju Fredrik Reinfeldt, och då var det utspel igen då om, jag vet inte vad. Kom, ja, och... Ja, naturligtvis då Ryssland och hej och farligt och dåligt och Belarus och det här, eller Vitryssland och det samma gamla vanliga, eller så är det då att Joe Biden är bäst och så vidare och Donald Trump är en fara för världsordningen. Och ja, det avlöste ju varandra från hans sida. Men nu kommer det fram då att hans son då hade torskat på kola. Och det här är ju lite intressant ändå ur det perspektivet, att hur fan kommer det sig att man från medialsidan, man ändå tänker så här, nu har han ju gått ut med de här utspelen om Lukashenko och Navalny och Biden och det här, i medierna stort alltså, de slår upp så mycket de kan och sitter i tv. Nu är det en märklig pryd alltså. Är det då skitbra att direkt när det har hänt så kan man via alternativmedia konstatera då att ja, men hans son har ju torskat för kola här. Då undrar man ju så här. Ja, men om vi backar tillbaka till när det hände då. Varför tog man inte tag i den delen direkt? Hade man inte lämpligtvis sagt så här. Nu har sonen Erik åkt fast för kokainhantering. Eller vilken omfattning nu egentligen var på det där. Och så att säga, han ska nu in på avgiftning och rehabilitering och så vidare. Kör den här vanliga snyftvalsen och så vidare. Och då hade han ju så att säga tvätta bort rätt mycket skit från början. Men att det här kommer nu och att medierna har så att säga låtit bli att ta upp det här. Och sen går han ut och slänger skit då på Lukashenko och att det blir liksom ingen bra trovärdighetssituation här. Det skär sig lite. Kugghjulen lirar inte nu längre. Det är någonting som har blivit helt fel. Det här är så här opinionsbildningsmässigt felhanterat vid det tillfället när de här åkte fast. Då skulle man tagit tag i det här, gått ut och erkänt och så att säga klätt det här i en story
som gjorde att han fortsättningsvis kunde användas ordentligt. Nu när han säger det här, nu verkar ju bara vara en idiot. En pundafarsa liksom. Som inte hade varit medveten om att hela lägenheten var full med småpåsar. Amsterdam-kuvert alltså. Ja, och det där var ju lite lacho. Måste man ju säga. En lite, så att säga, anmärkningsvärd grej. En annan anmärkningsvärd grej är naturligtvis att han är nersnackad då, den här sonen. Och det måste man ju också tänka på, att om han är nersnackad då är det ju naturligtvis så att det är före detta statsministers son, och det är ju liksom inga, det är inte, hör nog inte till vanligheterna att någon närmar sig den före detta statsministern utan, så att säga, ha godkännande uppifrån då. Det kan, vet man inte vad det kan sluta med annars, med politiska sammanhang och skandaler då. Så det ligger väl lite i farans riktning i vart fall att det har varit någon form av markering där. Från då den djupa statens sida, skulle man väl kunna säga. Och att det är yvigt och svajigt överlag, det kan vi säga när den här, ja, transan Ursula dyker upp och börjar skräna om det ena och det andra och skriker att det är vansinne att Kina får köpa upp svenska företag. Okej. Nu har vi kört det där med Kina ett varv, så det tar vi inte en gång till på det sättet här i det här myset. Men vi kan säga så här att Fredrik Federley var en av dem som skulle rösta emot FRA-lagen. Det gjorde han inte. Han vek sig. Och ja, vad han vek sig för, det ser vi nu, helt enkelt. Och möjligen är det så att det var så han var stöpt och spantad hela vägen. Det var egennyttan som ledde honom in i den in på den politiska banan eller arenan. Och ja, vad kan vi säga? Huvuddelen av de företag i Kina strategiskt siktar in sig på är verksamma i telenätet och infrastrukturen, så det är dock direkt, så är det dock direkt farligt. Bolagen är samhällskritiska och säkerhetsintrång eller manipulation kan vara mycket allvarliga konsekvenser. Ja, det är ju helt rätt. Naturligtvis. Men sett ur perspektivet att Ericsson ändå är i Kina och inte blivit utsparkade. Ja. Och Ericsson har samägande med kinesiska staten. Nu börjar det se lite knöligt ut faktiskt. Skrynkligt skulle man kunna säga. Rent ut sagt. Och ja, det är väl en trist historia. Vi har en del såna här olika gubbar. Och jag skulle gärna köra en sån där om en sån gubbe som Helmut Ternberg och hur han sitter ihop då med Reinhard Gehlen och så vidare. Och, men det tar för lång tid och det är liksom ett föreläsningsformat, även om de här mysen börjar närma sig föreläsningsformat, och det kan man väl säga i och för sig. Men hur som helst, det är så att det här är, som jag har sagt tidigare, det är snäva kretsar. Ni kommer hitta allt ifrån Heinrich Himmler med sin massör till en gubbe som heter Hewitt som företrädde Swedish Match då efter Kryger-varianten där, och hur det här egentligen, så att säga, sitter ihop i grund och botten, och hur det här har, så att säga, skapat en situation då som gjorde möjlig den här utvecklingen globalt. Det var liksom, 1932 var liksom ett halv dant år. Det var ju precis som man, ja, den här fina bankiren sa då, det var tre saker som skulle hända. Det var, man skulle göra om det tyska banksystemet, pundet skulle släppas från guldet, Ivar Krygers imperium måste kollapsa. Det sa han alltså någon månad, eller han sa det ett år innan då, och sen sa han det någon månad innan det verkligen hände också. Och sen är det ju svårt att tro då liksom att det här inte var planerat. Och ser man till nyttotagandet i de här sammanhangen, ja, då är det ju liksom rätt givet vad det här är för någonting. Och ja, sen ser man då hur det här har kanaliserats över tid och hur det har lett fram till utvecklingen i
olika länder. Och ja, jag tror inte det är 25 människor som man behöver hålla reda på faktiskt. För att kunna hålla ihop hela den där historien. Berättelsemässigt. Och det är ganska bra att kunna det. Raoul Wallenberg finns med naturligtvis i de här grejerna. Och kopplat till Raoul Wallenberg så finns den Alexandra Kollontaj. Och det här är kopplat då till Lenin naturligtvis. Och det här är kopplat till Sverige. Och det är kopplat till Villa Kassman på Storholmen. Och ja vad heter det? Olof Asch då, som ser det med Olof Aschberg, Robert Aschbergs farfar, är det kopplat till. Och det sitter ihop som ett litet fint kluster. Och det är inte mycket att, så att säga, i sak kvar att prata om egentligen. Och nu finns det tillräckligt mycket med pusselbitar för att bara lägga ihop så att det, ja, det är vad det är då. Och sen finns det ryska arkiv. Och Alexandra Kollontajs memoarer finns också översatta till svenska. Det kanske man ska ge fan i att läsa. Och vänta på en engelsk översättning eller motsvarande. Från något annat håll. Än just det svenska som var snabbast på att översätta det där. Ungefär som att Iliaden och Odysseen var översatt av någon som heter Wallenberg på ett tidigt stadium. Och det finns några exempel till på det här, som sagt. Det är viktigt att kontrollera orden för att kontrollera tankarna. Så är det också. Och därför har jag haft språkvård också. Ska vi lägga till och få det sagt samtidigt. När polisen får kalla fötter och kritisera Swedbank för hanteringen av penningtvätt, då är det ju vad det är. Men det är en sak som är jävligt konstig. Det är att om vi jämför med USA så kan man se att en av de stora delarna i den här eller det här med utredningen av Donald Trump och det här, det är att man säger att den är biased. Alltså, det är en partisk utredning. Alltså, rättsvårdande enheter eller myndigheter. Alltså, en förutsättning för rättsstaten, det är att det är opartiskhet som råder. Typ det där med likhet inför lagen och sånt. Att justitie har ögonbinden på och inte kikar under så här. Det är ju liksom en bra grej då. Och när då polisen sitter och gnäller i tidningarna. Men vad fan är det för någonting? Ska polisen hålla på med en opinionsbildning? Som när dåren till rikspolischef där sitter och tycker allt vad han kan. Är det hans uppgift? Står det i hans tjänstebeskrivning? Opinionsbildande verksamhet till fromma för... Vadå? Är han anställd som rikspolischef eller vad fan är han anställd som? Han har ett ämbete och uppbär en lön för det ämbetet. Punkt slut. Och han ska inte hålla på med någon jävla opinionsbildning hit eller dit. Det är inte hans uppgift. Och det har gått så långt så att här i Sverige reagerar vi inte på det. Det är ett jävla liv i USA om att utredningen kantade eller lutade åt demokratiskt håll. De var styrd därifrån och betald till och med. Ja. Från början. Det här stildossien och så vidare. Så pass efterblivna är vi. Och man kan säga så här. När Göteborg är ju då, så att säga, en grundläggande del av de här gamla Ostindiska kompaniernas verksamhet i Sverige då. Och ja, när en professor i statskunskap på Göteborgs universitet sitter och pratar om IFK Göteborgs fotbollstränare som en stor fråga i samhället idag på sin Facebook-sida. Då kan vi väl säga så här, det är också ett tecken på var vi befinner oss nu. Precis som de här tidigare sakerna vi har gått igenom nu. Också beskriver, vad finns det för någonting och för de här opinionsbildningsentusiasterna att hålla på med? Vad har de för möjligheter? Ingves, han snackar bort sig själv. Och det är som av en händelse så gör Bank of England-chefen det också. Och vad Löfven och Wallmark och gänget håller på med, det ska vi ju bara inte tala om, för det har vi gjort tillräckligt mycket nu. Nästan. I alla fall. Ja. Och sen kommer då, så att säga,
den akademiska världen, om vi ska kalla den för akademisk, eller vad fan man ska kalla det där för, då kommer de in i bilden och diskuterar fotboll. Bröd och skådespelsdelen då. Ja. Och för att göra saken ännu bättre då, så kommer då Dan Eliasson då, som man kan säga som en galjonsfigur för de här, den här jävla Stockholmsbyråkratin. Då kommer han in i bilden. Oha. Ja, ja. Sverige kan behöva krislagar. Det kan de behöva, ja. Ja, det kan de behöva, ja. Mm. Där är vi nu. Nej, ingen kan ju på allvar säga att de har stort förtroende för herre Dan Eliasson. Det är ju helt omöjligt. Ingen har det. Han är ju verkligen... Alltså, han och kontantnall och de här, om man tänker efter då, alltså. Men herregud, alltså. Tänk om landet hamnar i krig med de där i ledningen. Om vi hamnar i krig på riktigt med mot någon som vill oss illa. Ja. Det är inte roligt, ingen rolig tanke. Göran Persson, kontantnalle och Dan Eliasson och det här gänget. Det blir inte bra. Det fattar alla. Ja. Och ja, vad ska vi säga? Det här har hållit på länge. Och det kommer att hamna där det ska hamna. Helt säkert. Joe Biden, han har hållit på. Och som vi tog upp från början där, för han kommer torska på någonting större. Det börjar smått nu. Naturligtvis, man gör så. Och det var väl så någon bröstberöringshändelse som ägde rum och som blev då föremål för utredningar. Och ja... Secret Service fick göra den utredningen naturligtvis, den delen av underrättelsetjänsterna, säkerhetstjänsterna. Och ja, det lämnades in en FOIA-begäran av Judicial Watch, alltså en ja, offentlig handling alltså, som man begär ut då. Och det i sin tur ledde till att man fick veta att den här filen förstördes. Tja, med andra ord, det hände något och Secret Service berättade det, helt enkelt. Kanske man ska tänka på nu i vad som kommer i förhållande till vad svenska politiker och det svenska politiska etablissemanget påstår händer. För det kan vara rätt så stor skillnad däremellan som vi kan se nu. Som sagt, antingen ljuger Lukashenko eller Wallmark. Det är 180 grader däremellan. Ja. Alla är dock inte riktigt lika benägna att tänka som Wallmark, som sagt. Han säger ju att några drar benen efter sig och så vidare och så vidare. Det kan också vara så att alla kanske inte har lust att dela det öde som kommer Sverige till del i det här. Det kan ju vara så också. De kan ju liksom veta och känna till att Sverige kanske inte har betett sig sådär superbra i alla lägen. Allra minst de som har, så att säga, vidgått, en befolkning som har vidgått det här skiten genom att inte säga ifrån och ta sitt demokratiska ansvar. De har inte så mycket pluskulor att vänta i det här. Och ingenting blir bättre om de inte börjar ta ansvar. Det är helt säkert. Hur som helst, de här polariseringsgrejerna, de rasar snabbt nu. Och folk som har varit då färgade under hela livet och gjort politiska poänger på det, nu avsäger sig sin färg helt enkelt och konstaterar att de det var lite skoj helt enkelt. Och, ja, jag lurades. Mm. De finner det för gott att göra så. Det kan vara precis samma sak fast i större eller på högre nivå, större skala, när det då kommer till politikerna som ja, inte ställer upp på de här EU-fasonerna längre. Och när det här händer då, så naturligtvis allt samtidigt då, så som jag sagt att ett utrikesdepartement måste ha en säkerhetstjänst och en säkerhetstjänst måste ha en
telekominfrastruktur. Och när då ja, från Lukashenkos sida säger att man då har snappat upp ett tysk kommunikation då med Warszawa som indikerar att ingen förgiftning och såna grejer. Och i anslutning till det här så utser Lukashenko en ny chef för säkerhetstjänsterna. Alltså de som utrikesdepartementet är beroende av. Mm. Så är det liksom. Så det kommer hela tiden parallellt. Och när det kommer då till den här konflikten, så är vi tillbaka på den här konflikten mellan Turkiet och Grekland, så är det ju en teater på det sättet. Och det kan man se att när då försvarsministern då Akar flög i en F-16 över det Egeiska havet och passerade över Dardanellsundet, där han hälsade på ett martyrmonument som firade ottomanska Turkiets seger under första världskriget mot de allierade styrkorna i Gallipoli. Ja, då får man nog gissa på att han känner till historien i det här. Han har hälsat inte på det där monumentet utan anledning på det sättet. Eller, nej, det finns en anledning. Och det är faktiskt just den anledningen. Han känner till det här och han förstår vad freden i Lausanne 1923 var för någonting. Han förstår vad själva uppspelet med Sykes-Picot-doktrinen via Balfour-deklarationen och ja, så att säga, Sykes-Picots påtecknade 21 av Lenin och sen vidare till freden i Lausanne när det här styckades upp. Han förstår precis vad det här var då och varför det gjordes och vad som måste komma till. Men det går inte att spela det här raka puckar nu bara, så det måste spelas runt för att få med sig folk i det här. Annars kommer det bli katastrof och alldeles för lätt att välta för de krafter som verkar nu. Eller har verkat nu fram till nu. Det handlar om opinionsbildning. Som sagt, jag har sagt några gånger förut nu. Har man opinionen med sig kan man göra allt. Har man den inte med sig kan man inte göra någonting. Helt enkelt. Och det begriper uppenbarligen Turkiet i det här. Det är alltså ett starkt signalvärde just i vad han gör där. Och naturligtvis kommer en massa jävla muppar och säga då så här, ah, de drömmer om det ottomanska riket hit och dit. Nej, det tror jag knappast de gör. De drömmer att bli av med den djupa staten som har funnits där länge. Deren devlet kom ju till av namn som uttryck. Kom ju förmodligen inte till i Turkiet för att de kände att det inte fanns där. Förmodligen inte. Helt enkelt. Här i Sverige har vi inte kommit riktigt dit och det finns någonting som heter djupa staten. Det börjar finnas lite antydan, kan man säga så här. Och i befolkningsleden eller bland folk som tittar på den här typen av klipp, och så är det naturligtvis så att då är det ett axiom liksom. Man får ju för fan vara stupid om man inte fattar vad det här är för någonting nu egentligen. Och ja, har man ingen fiende så får man väl för fan se till att skapa en. Så enkelt är det bara. Och det här med Stalin kommer helt säkert bli en fråga som kommer att nötas hit och dit alltså. Han måste ha varit ruskigt schizofren. Han har satt i en konstruktion som han inte själv hade konstruerat. Den var infiltrerad på alla håll och kanter. Och ja, det där måste ha varit en mycket speciell situation. Och ja, han härdade ut rätt länge, det får man ju ge honom. Oavsett vad han höll på med i övrigt. Och han gjorde ju en del grejer som var lite, i alla fall ur det perspektivet som man har fått i allmänhet så här, så förefaller det helt galet. Vansinnigt helt enkelt. Och, alltså inte mycket bra att säga om den alltså, ur det perspektivet. Men där får man också vara så att säga öppen för att det vi har fått beskrivet för oss kanske möjligen inte beskriver verkligheten särskilt väl som den var. Jag menar, det har varit en hel del förvanskningar av historien ur andra perspektiv. Och det ska inte uteslutas att det även har varit det där. Det får man hålla öppet, sen må det ta emot och göra det, men det är så i alla fall alltså. Man får inte bara, nej, så var det inte. Nej, vad tråkigt om det visar sig att det var så i alla fall då. Och en ny pryl som kommer, eller ny, den är inte så ny, den är någon vecka gammal. Det är ju det här med den här Christer Gardell, va, som nu är gossen Ruda i finanssammanhang. Och de här
offshore-verksamheterna då. Alltså skatteparadisverksamheterna. Och Gardelli är alltså en av de storägarna i Danske Bank. Huruvida Gardell egentligen är vad han utger sig för att vara i de här sammanhangen, det ska vi lämna kraftigt åt sidan helt enkelt. Det är som sagt, Investor har ungefär 6% av Electrolux, men de har 94% av rösterna. Det finns A-aktier, alltså det finns preferensaktier. Så det där med procenten i aktier hit och dit, det får man nog tänka sig för när man öppnar käften om. Sådär. Och så finns det dessutom möjligheter till optioner. Och de kan vara försedda med alla andra möjliga olika klausuler. Så det är bara som det är. Och ja, det blir ju lite konstigt då. Han är ganska stor ägare då i Ericsson till exempel. Och han borde ju vara så att säga, föremål för en massa olika intressen hit och dit. Men det är oerhört svårt enligt myndigheter och tidningar och kontrollera allt det här som för sig går med alla de här dolda bolagen och både trustees och de här grejerna. Så det är som på kanaler eller skatteparadis har man ju sådana här skenbolag kan man kalla det för, med en styrelse på papper då som ansvarar då. Sen så har man då en operativ filial i något annat land och sådär, som där Christer Gardell till exempel huserar då. Och så har man från Jersey då till exempel, där i hans fall då, så har man då nere i Karibien då, så har man också den här verksamheten, och där ligger en massa fonder då. Och egentligen så är det här då igen bara för man gör räntesnurr till exempel, och sen drar man skattemässig nytta av det här då, så att säga. Man skaffar sig stora lån därifrån, det är de egna pengarna man lånar ut till sig själv, och så höjer man räntan som fan och så får man skatteavdrag på det där och så vidare. Och nu vill regeringen ta bort det här just nu. Tänker man då, vad konstigt. Det har ju gått så bra förut. Ja, man har ju sagt det i alla år, men det har inte gjort ett skit åt det naturligtvis. Och vad kan det möjligen vara anledningen till att man gör så här med Christer Gardell och gör dem till gossen Rud och så vidare? Ja, någon ska tydligen under bussen eller i alla fall få skulden för någonting. Och han tjänar ju så in i helvete mycket pengar i de artiklarna. Alltså. Det är ju tiotals miljarder spänn hit och dit alltså. Och ingen tittar på de som egentligen som bestämmer. Så till exempel kontrollerar Svenska Dagbladet som skriver den här typen av artiklar. Det gör man inte, nej. Och då ska vi väl kanske säga så här, att en annan detalj i det här som är viktig, det är ju det att amerikanska skattemyndigheten och IRS alltså, och Security Exchange Committee, alltså den som håller på med växelkurserna då, så att säga, att inte man håller på att använda dollarvaluta för att tvätta pengar och såna här grejer. De här två enheterna har tillgång till alla de här skatteparadiserna, eftersom de har alltid, eller ligger under brittiska kronans jurisdiktion. Och det i sin tur beror ju på den här amerikanska prinsessan då. Och Meghan. Och då, hon som är ihop med Harry. Det är ju det giftermålet som har åstadkommit den här lilla detaljen i. Och nu börjar det bli bråttom då. För det är inte så att en utredande myndighet skriker att nu börjar vi utreda, och dig och dig och dig börjar vi utreda. Det första dagen de gör det verkar ju extremt dumt, om man vill ha kvar någon, hitta någon bevisning för någonting överhuvudtaget någonstans. Det verkar bara dumt. Så går det ju helt enkelt inte till. Och i den här delen då, så får man inte glömma bort det här att de amerikanska myndigheter inblandade, och det är amerikanska myndigheter inblandade i det här med Danske Bank också, som Gardell alltså är en stor ägare i. Och Maersk Mc-Kinsey Møller är den största ägaren i det här. Det är väl inte så konstigt att Danske Bank börjar ersätta vilseledda kunder i en större utsträckning. Det pågår naturligtvis kommunikation i de här sammanhangen. Och Danske Bank är dessutom med i RIX, RIX, som är det interbanksystem som finns i Sverige.
då med Riksbanken. Och ja, en rejäl smäll för Danske Bank kan lätt delas ut av SEC eftersom de kan dela ut böter som är i princip hur stora som helst. Till exempel. Och när Svenska Dagbladet då säger att det är omöjligt att följa de här spåren. Det är ett virvar av bolag och hit och dit och bubb, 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 bubb. Okej, man tänkte, det var slafsigt sagt eller skrivet ändå. Bubb, bubb, bubb. Ja, det verkar konstigt. Ja, och ja, då ska man tänka sig, vad betyder det här? Och vi kommer alldeles strax till en annan konstig detalj i det här hela tiden. Märkligt för den svenska ekobrottsmyndigheten som alltid, som vi började med det här med PEAB till exempel. Och EU kommer inte att svartlista Lukashenko. Och ja, Tyskland, Frankrike och Italien, ja, de skiter i Polen och Baltikum i de här sammanhangen. De tycker att man ska ha kommunikationen kvar med Lukashenko. Och man kan säga så här att det är inget styrketecken för EU när det sker. EU kommer att kollapsa i sin nuvarande omfattning och strukturella ordning. Punkt slut, som vi har sagt i åratal. Eller hur länge som helst i alla fall. Och som sagt, de här ja, Alexandra Kollontais dagböcker gavs ut på svenska 2008. Och jag vet inte om de ens finns i något annat land faktiskt. Och det är väl anledningen då, hon, inte bara att hon fanns här mycket i Sverige och alltså ja, jag vet inte ens om hon till och med alltså jättemycket alltså. Sådär, och det här var ju inte liksom vilken skitperson som helst alltså, och hon var ju jävligt övertygad då enligt de här böckerna då att hon skulle mördas av Stalin, och hon var en av de här då, så att säga, de 13 personer nere i cirkel av bolsjeviker som förberedde revolutionen, och det var bara Stalin, Lenin och Alexandra Kollontai som dog en naturlig död. Huruvida då just Stalins död var naturlig är väl kanske en fråga som kommer att återkomma, som vi nämnde tidigare. Och ja, har man klart för sig att det finns en djupstat, då har man klart för sig det, och då blir ju allting lite annorlunda, eller ur ett lite annorlunda perspektiv. Och ja, vad ska man säga om Fredrik Reinfeldt? Jag vet inte, vi ja, får väl låta dem göra vad fan de bäst behagar, för det här är så löjligt. Och naturligtvis, de är beroende av kulisserna för att det här ska vara någonting att hålla på med. Och ja, man får skapa motståndet helt enkelt. Antingen det är verkligt eller inte. Det måste finnas där för att enas emot. Och nu har naturligtvis NMR fått 1 miljon i bitcoin. I kryptovalutan. Jaha, och det låter ju jävligt intressant tycker vi. Och ja, då reser ju sig frågan om hur det kommer sig att inte säkerhetstjänsterna internationellt, nationellt agerar mot skatteparadisen till exempel. Och så kan vi väl säga så här att om någon nu kan spåra bitcoin till NMR och ja, de klarar av att avlyssna precis allting i alla andra sammanhang. Och när det gäller kryptering och såna här grejer så här är ju inte de sämsta enheterna och instanserna på jorden på den saken. Helt säkert. Och ta några civila människor och vända ut och in på deras liv utan att de märker det. Det är liksom ingen fråga, det är inget problem på det sättet. Ja, och då kommer vi tillbaka till herr Gardell då. Och ja, det är lite märkligt som sagt hur de inte klarar av att se vad de här bolagen är för någonting. Allra speciellt då om då ekobrottsmyndigheten finns inblandad i de här grejerna. Och att inte de skulle kunna begära hjälp av amerikanska skattemyndigheten som har haft tillgång till det här jättelänge. Och allra mest särskilt eftersom det amerikanska justitiedepartementet, ja men de har ju faktiskt full insyn i all Ericssons verksamhet.
sen i december när den här dealen gjordes upp. Att då hade Ericsson hållit på med att tvätta pengar och mutats och haft sig igen. Sen dess har ju de full insyn. Och då är det ju jättekonstigt att det inte går att kartlägga. Jag menar, det måste ju vara världens smalaste sak liksom, om man misstänker att det föregår något oegentligt. De har ju rätt att utreda vad de vill i alla fall. Så måste det ju vara. Då kan man ju vända på det och säga så här, ja, eftersom det inte är en åtal så finns det ingen anledning att tro att det försiggår någonting. Om du undrar, vad håller då Svenska Dagbladet på? Vad är det de vill påstå för någonting här? Egentligen. Det är ren opinionsbildning alltså de håller på mot herr Gardell i de här sammanhangen. Men Danske Bank har ju bevisligen pysslat med brottslig verksamhet. Det tog det otvivelaktigt. Ja. Och bankkopplingarna i övrigt är ju inte precis att ta miste på i de här sammanhangen. Nej, så det där duger inte. Det är väl så att, ja, och till och med finansieringen då, om nu NMR är så jävla samhällsfarliga som det uppges i medierna, och ja, därmed inte, alltså på intet sätt sagt att jag sympatiserar med de här ofta rätt så, ja, vulgära och yviga uttrycken de håller sig med. Så, ja, det är, när Magnus Ranstorp är i en tidning, då ska man bli mycket misstänksam. Inte behöver inte ens vara Aftonbladet, utan det är verkligen så att man måste bli misstänksam helt enkelt. Och ja, vi får väl konstatera att som jag uttrycker då, att opinionsbildningsförkunnaren Magnus Ranstorp kläcker ur sig följande briljanta avslutning med sikte på en uppsåtligt skapad ökad polarisering i samhället för att kunna skapa opinion för ett mer repressivt rättsvårdande system. Vi har sett hur de främst riktar in sig mot muslimska och judiska institutioner, och företrädare har vi polerna. Jag tror att det finns en stor anledning att se över säkerheten för olika samfund som faller under hot från våldsbejakande högerextremism, säger Magnus Ranstorp. Ja, där har vi det. Det är så jävla dumt som man tror inte det är sant. Han skäms inte ens för det här. Och nivån på det, ja, det är lustigt nog. Det är samma jävla låga skitnivå som på Löfven, Wallmark och så vidare. Och EU hela tiden. Det är jättekonstigt. Så dumt så det är inte klokt. Det blir bara snävare så att säga i deras gång där de ska försöka beskriva verkligheten. Det blir bara, okej, det är inte som Ulf Bjereld ännu alltså, som bara sitter och beskriver fotbollstränare. Det så illa är det ju inte överallt, men ja, det är rätt illa. Vi kan konstatera att Rysslands vaccin är då beskrivet i Lancet, och det var, fanns inga, så ser jag ingen kritik mot det där. Det var bra på alla vis, och det är en avslutning i en artikel i Sputnik då, som är lite speciell faktiskt. Och den låter så här. I sin tur kan Ryssland nu ställa några frågor till det internationella samfundet. Vi uppmanar att publicera officiella data som skulle bevisa den långsiktiga effekten av schimpansadenovirus eller mRNA-baserade vacciner, frånvaron av cancerframkallande risker och effekter på fertilitet när det här används. Vi skulle också vilja veta varför AstraZeneca strävar efter en juridisk ansvarsfriskrivning för oönskade biverkningar. Det får man ju säga är lite sådär speciellt ändå. Man kan nästan säga att det är en underton av anklagelse i det, skulle jag vilja påstå. Och som sagt, de vet också hur man sätter kommatecken och gör styckindelningar. Det är helt bombis alltså. Och ja, vad ska vi säga? Det är naturligtvis, man tror att det inte kunde bli dummare. Och det kan det alltid bli, naturligtvis. Och när Jens Stoltenberg visar vilken intellektuell prestanda han har, så förstår man att det kan bli rätt dumt. Och ja, naturligtvis så ska vi lämna öppet för det här med hur man väljer att uttrycka det. Han skriver först att NATO-länder
för det här är ju alltså så här offentliga grejer då, som man, han läser bara innantill då, så det, då är det så här att då skriver han: NATO-länder fördömer. Ja, det kan vara två då då. Lämnar öppet för. Hade han skrivit NATO-länderna fördömer, då hade det varit alla. Men det gör han inte. I första gången han skriver, andra gången så blir det NATO, då skriver han NATO-länderna. Men då kan det så att säga syfta på de föregående två. Det är noga där nu alltså. Hur som helst, NATO-länder fördömer det fruktansvärda likvidationsförsöket mot den ryska oppositionsledaren Alexej Navalny och kräver en oberoende internationell utredning av de inträffade. Ja, och så bla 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 bla. Ja, den som visar kemiska vapen visar en fullständig brist på respekt för människolivet, säger Jens Stoltenberg efter det att NATO-länderna diskuterat ämnet i Bryssel. Man kan ju undra om vilka vapen det är som gör något annat liksom. Humana vapen då alltså. Ja, du ser. Eller ni ser. Och det är inget tvivel. Det är ett neurotoxin i Novichok-gruppen. Och så vidare, och så vidare, och så vidare. Vi kan väl säga att han sjunger väl på den absolut sista versen just nu. Det är fan mig inte ens nära att någon håller det han säger för trovärdigt. Ja, de som är IQ under skonummer, de kan ju faktiskt tänkas göra det, men annars så är det ovanligt med folk som tar herr Stoltenberg på allvar numera. Det är så jävla bedrövligt illa så det är inte klokt. Och vi kan se hur allting konvergerar mot ett och samma. Vi har dessutom historien som kommer kappa oss bakifrån, speciellt här i Skandinavien. Det är ingen diskussion om den saken. Vi har våra, så att säga, kritiska händelser som är våra inflektionspunkter då för, nej, alltså sen kommer bryta igenom medvetandet. Det är Olof Palme, det är Anna Lindh, det är Estonia och så vidare, så är Ivar Kryger och så vidare, Dag Hammarskjöld och så vidare i det här. Det kommer att bli stora förändringar och ja, vi är tacksamma för att ni står ut med den här typen av längder. Och tycker att de ska vara längre, det tycker inte jag. Men ja, vi får väl se. Det får väl kanske bli till mys då så småningom här i alla fall. Och som sagt, tack för att ni delar det vi lägger upp på nätet. Och ni följer YouTube-kanal och ber era vänner och bekanta att prenumerera på YouTube-kanalen. Det tycker vi är asroligt, helt enkelt. Och det är jättebra. Och stöd oss gärna på Swish och Patreon och fördjupa er nu i de här frågorna med historien under 1900-talet och de strukturer som har verkat. Det är väl värt besväret för er förståelse. Det kan jag garantera faktiskt. Och det gör ni på karlnorberg.se om jag inte sa det. Med det så får väl vi tacka för idag och sen önskar jag en trevlig helg.